Jag var 20 år ungefär. Bodde i Helsingborg. Hade en faster som var lärarinna i Lomma. Och henne brukar jag besöka någon helg. Det var väldigt trevligt. Det var bara det på söndagarna så var jag tvungen att gå med henne på symfonikonsert på Malmö stadsteater. Det fanns ju ingen konserthus då på den tiden. Och jag gick naturligtvis med. Och det var inte alls så dumt faktiskt. Sen när vi åkte hem och stod på spårvagnen från Stadsteatern till Centralstationen, så stod vi på bakre plattformen. Så kände jag att i min tacksamhet, jag måste väl ge uttryck på något vis för att jag tyckte det här var bra. Så jag sa fast att det var fint det här. Tyckte du det? Ja. Särskilt tyckte jag att den här Beethoven-symfonin där, var det i andra akten, det var så fint. Tyst. Ser du inte vem som står bakom det här? Nej, vem är det? Ser du inte vem det är? Nej. Sen fick jag en lektion på vägen till Lomma och resten av kvällen. Att en man som stod där bakom mig, han var kompositör, han var dirigent, han var tidningsrecensent, han var en som tyckte väldigt mycket om att ha roligt. Han var känd för såna enorma märkliga kostymer som han var ensam om. Och jag fick mig alltså till livs en lektion om Sten Broman. Och han var ju bra på mycket. Det sägs att han var inte lika bra att dirigera som han var med allt möjligt annat. Och det sägs också att det var faster som berättade. Faster sa, jag vet inte om det är sant, men det gör ju ingenting. Hon sa så här, Sten Broman skulle dirigera Malmö symfoniorkester vid det tillfälle. Och på eftermiddagen innan på repetitionerna så blev han så missnöjd så han slog av med sin pinne och skällde ut orkestern. Då reste sig första konsertmästaren upp och sa, hör du Broman, nu lugnar du ner dig. För om du inte gör det så spelar vi som du dirigerar.